Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och jag ska prata om Stagecoach, eller Diligens till Cheyenne som det heter på svenska. Detta är en amerikansk western från 1966 och en nyinspelning på John Fords klassiska film från 1939. Filmen har i grunden samma historia som originalet. En udda grupp människor ska åka diligens från Dry Fork till Cheyenne. Vi har den prostituerade Dalla, spelas av Anne Margaret. They're lying! En alkoholiserad läkare spelad av Bing Crosby. Small advance against my fee. Gravide Mrs. Mallory på väg till sin man som är kapten i armén, spelad av Stephanie Powers. This coat of arms, it's Ashbourne Manor. Spritförsäljaren Peacock spelar Red Buttons med flera. I want to reach the bosom of my dear family in St. Louis as quickly as possible. De får reda på att Crazy Horse och hans gäng är på krigsstigen och att resan kommer att bli farlig. Av olika skäl vill alla hänga med ändå. Kusken, spelad av Slim Pickens, är den enda som inte är så sugen på det. Men han blir tvingad av sheriffen Curly, spelad av Van Heflin. One of our patrols is overdue. Telegraph's been cut. Before the wire went dead, we had a report about a Sioux war party led by Crazy Horse. Crazy Horse? I ain't gonna Sit down. Now, Curly, And shut up. Väl under resan får vi veta mer och mer om deras motivation och att ändå bege sig iväg. Originalet har inte åldrats väl då indianerna endast framställs som blodtörstiga barbarer. Och det var faktiskt en av anledningarna till att producenten Martin Racken ville göra om filmen. Den här filmen är 20 minuter längre och fördjupar de olika karaktärerna mycket mer än i originalet. Men de har inte gjort någonting för att utveckla indianerna till att vara mer än blodtörstiga barbarer. Jag kan tycka att det är där man kanske borde börja. Speciellt som westerngenren utvecklats åt det hållet sedan tidigt 50-tal. Filmen är aldrig tråkig, men jag tycker heller aldrig att den är särskilt intressant. Actionscenerna är välgjorda och filmen är överlag välregisserad. Det är snyggt foto, snygga miljöer och snygga färger. Jag gillar också att filmen är väldigt brutal. Man ser oftast inte det brutala i bild, men man ser eftermälet. Och det får en att börja fundera på vad som faktiskt hände. Now, kid, you stay here. Skådespelarna är överlag bra, men jag gillar inte Alex Cord som Ringo Kid, en roll som gjorde John Wayne till stjärna i originalet. Been quite some time since I sat down to eat with a lady. I appreciate it. You trying to be funny with a smart jackass crack? No, ma'am. Sure didn't mean no offense. Cord är den som särskilt står ut i en annars stjärnspäckad och duktig ensemble. Red Buttons och Bing Crosby infogar humor i filmen. Men även om de är bra i sina roller så tycker jag att originalets Donald Meek och framförallt Thomas Mitchell som den alkoholiserade läkaren funkar bättre. Mitchell är en gammal favoritskådis så han vann en Oscar för sin insats i originalet. What have we here? What do we got here? Oh, nose drops, huh? Would you allow me, sir? Oh, thank you, Doctor. Just lean back gently. Open your mouth, close your eyes, and say la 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 la. La, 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 la. Why, Doctor? It opens the throat passages, you see. Now lean back. Once more, say la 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 la. La, la, la. La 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 La, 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 la. La, la, la. La la La, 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 la. Yeah, a little wider. La, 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 la. That's fine. A little wider. La, la. Detta var faktiskt Bing Crosbys sista stora roll i en film. Han gjorde en film till, en cameo i sin gamla radarkompis Bob Hopes sista huvudroll på film. Jag cancel my reservation. I found something on the stove here. It looks more like coal oil. That'll be even better. Some salt. Salt? Uh-huh. A lot of salt. Oh, get a lot. Filmen har många bra komponenter, men som överlag är jag inte jätteförtjust i filmen. Som helhet är det en välgjord western som aldrig griper tag. Se originalet istället. Betyget blir en 2.